Rhapsody. Ja, det går bra, det går bra, det går bra, det går bra. Det går bra. Det går bra. Nära ögat där. Ja, det blir alldeles. Det är jävligt tungt det här pianot, jag måste säga det. Jag lovar att det är minst 40 kilo. Alltså. Wow. Kolla. Men du, det är grejer. Det är ungefär lika mycket som Nicky väger. Men annars är det bra. Jag väger betydligt mycket mer än så. Jag vill gärna jättegärna höra. Ja, vi behöver det. Tycker jag. Nu blir det spännande här. Okej. Seinfeld. Check. Hey girl, me want to roll around with you all night. We can bounce around. Tell you all those things you wanna know about. When we chillin' and smoking and just hanging out. Together we be jamming right, jamming all night, waking up the neighbors now. Yeah. Okay. I can feel it, good vibes and love in the air tonight. And I see you dancing and smoking and looking so fine. Yeah. I wanna please you. Your body's so right. And this is freedom. We're living life in the summertime. Det var lite för långt parti. Ja du Adam. Idag blir det ett nej. Okej. Hör jag öppna dig? Ja, då får du. Hej då Adam! Hej då! Känner ni Adam, vi ska... Ja, går ni till studion eller? Vi gick lite studion så kör man fett, någon feta. Okay. Liksom.